Då är det Danmark under 14 som ryttare. Utmärkt teknik. Danmark under 14 ska då sex. Det är dags att starta för toolbox, eller verktygslådan som vi säger i Sverige. Jämt med en tre lag. Vi ser den som är snabbast där. Ser ut som Norge. Men Danmark kör på, och det är Norge strax för Danmark. Being chased by Norway. So it's Norway and Denmark on 14 neck to neck. Very close between those two. Let's see who can do the rest handover.